Vill inte åka ö? Nej, jag ser inte sitta här tills morgon. Sitta här hela helgen. Bra, eller? Vi ska ju träna lite idag, värma upp lite. Vad sa du? Värma upp lite på morgonen. Ja, precis. Fan, jag har ju inte lirat på en månad fem veckor sedan. Nu var jag ju så jävla taggad. Så nu kommer jag igång och sen kommer jag bada jävla rygga igen liksom. Det är... Nej, jag tror vi måste bara värma upp ordentligt. Nej, men det bara sträcka igång det lite grann. Det är jag lovar det, jag har ju varit ute och gjort det här liksom. Just att jag har stretchat. Det viktigaste här innan man börjar. För det är här de här korta intervallerna har joggat. På min plats, intervju with best players. Everyone have 7 point something rating, but they don't want to talk, they don't want to say anything. Vad kör du för något? Det är inte ens ett kille. Lägger upp dem. Lite lätt så att köra. Kör filma och analysera. Bra match. Vet du vad han gör? Jag märker vad han gör. Han sätter upp den varje gång och spelar mot nya. Sen han tittar på vad de gör. Sen han vet inte här, det här och här. Nej.
i ett läge. Jag var stor på den här sidan och jag blev bara irriterad på det. Ja, men du får jag mena, du kommer att se att det är en backhandspelare, men då ska jag fan leverera. Men om du vill vara med där. Vi kan ge fan på det. Jag fattar. Du vet att det är våra, men vi kan byta sen. Jag har ju varit på väg mycket att spela amerikan också. Och så kan man hamna med en 60-årig tjej. Nej, men fan, jag måste spela backhand. Jag är bäst på backhand. Det andra blir ingen roll. Jag skulle lägga dem i gallret? Är det taktiken? Men det är bara gallret, vi ska bara sitta där. Det är en hyfsad gallret, det är inte en hyfsad. Du ska inte börja springa någonting. Du ska bara stå där och se glad. Det jag tycker att förra året är snyggare än där. Den är svart vän. Ja, men med röda här runt. Ja, men den är snygg. Den är snyggare än där. Den där ser lite billigare ut. Men du kör ju alltid. Ja, men det är ju samma, fast det var bara att säga det. Ja, precis. De här reder ju de här, vad fan heter de, paddelmarket. De reder ju ut de här för 55% av dem. Grejen är, jag bytte min handled, den här bytte jag igår. Jag spelar inte med min händer, jag spelar med den vanliga som är snurrad. Så det där jag kan ha påverkat på spelet. Ja, jag tror fan det var det. Nej, helt ärligt, alltså, jag blir så här, det känns helt annorlunda runt handleds. Nej, det finns inte mycket runt där. Men kolla om de har någon rea på förra året, det är så här fel. De här, jag köpte ju en avsnitt. Det är bara liksom, utseendemässigt, ofta. Kanske är det som om man går dit. Vad fan, vi gör det? Ja, det är ju handen. Det är ju handen. Det är ju handen.
vi spelade serien, du vet, när du körde med till sjukhuset där. Ja. Jag lirade på fram. Och jag tappade jävla mycket av det halvåret. Har du varit så roligt? Ja. Så då började han lira mig under en del och så med polisen där. Ja, Kristoffer, just det. Sen, vi lirade ju serien innan jag och Andreas. Sen började han lira med dem i serien. Sen har han... Ofta han som arrangerade när vi spelade. Så att sen dess har vi inte lirat. Ni har träffat mycket. Nej, nästan aldrig. Det var ganska sporadisk kontakt. Så det vet inte om vi hinner tillbaka, men det var sikt. Du lirar inte något varm, eller? Jag har inte sett den här sidan. Ja, men nu har vi chattat en del och så. Så vi håller ju snack. Vi snackar en del under dagen. Vad skulle ni lira med? Nu har jag lirat jättemycket.